kör vi lite släpp här med Boss. Se om det går att få plocka upp några älg. Jag befinner mig utanför en by här, så risken är ju stor att det är några räv som har rört sig. Så ja, kail på så får vi se vad som händer. Vart det som ett drev här och sen är han tillbaks där och spårar nu. Så han tar väl att det är det räv, så kommer han att komma upp och så tar han vägen upp. Och jag står ju här nu. Det är ett gryt här alldeles bredvid på nedsidan där jag står. Ditåt. På vägen. Så det... Ja. Vi måste rulla på åt oss. Går ju mellan den här vägen och sjön söderut. Det är en ganska avlång sjö här, eller damm egentligen. Varnsjön eller Varnsjödammen. Det är lite uppdämd, men jag vet inte mycket. Men hur som helst. Han har ju kommit över den här vägen och sen fortsätter han över i sakta mat. Men det tycker jag går ganska bra ändå. Så av en eller annan anledning vart det stopp nere vid sjölandet här. Han verkar som han spårar dit och sen står han och skäller. Så ja, jag är på väg ner nu. Ja, Boss han spårade ju ner en grävling idag och då hade jag bara hinda med. Ja, jag vill inte gräva för hinda, punkt slut. Men däremot håller jag grävt för så mycket så att det spelar ingen roll. Nu är jag tillbaks. Det är väl en 3-4 timmar sedan jag var här. Vi skulle egentligen iväg på en skyddsjakt på utter. Men så var det nog krångel med att beslutet var inte klart. Så jag lastar in bovarna igen och så är jag på väg till Gryte nu. Det är väl en knapp kilometer att gå, men det är ju inte hela världen. Ganska bra terräng att gå i ändå. Jag ska ju bara knalla på där bortöver. Får vi se om grävlingen är kvar. Ja, men då var vi här och det verkar som att den ligger kvar. Så jag ska bara lokalisera verken så vi vet vart håll det är och sen så är det väl bara att börja gräva, antar jag. Det är inget mer med det. Hon hörs ganska bra nere här i varje fall, men det är nog inte så grunt som det låter. Det är lite lurigt med alla rötter och så här att det är en slänt, så då kan det liksom gå i luften. Så man tänker att oj, det är bara så här djupt när det själva verkar är 1,5 meter. Det får vi se. En meter ungefär.
Lugn, lugn. Spaden sätter man ju där för att inte grävlingen ska kunna springa in i gryt igen. Och det är ju det som höll på att hända här. Lugn, lugn. Ja, håll i. Håll i, håll i. Lugn, lugn. Reparera det här. Men till det har vi väl en såg, tror jag. Bygger jag tak utav grenar, grangrenar. Och det är för att det ska bli stadga till gången. Sen kan man bara ösa över jorden och så reparera. Sen kommer det någon ny användare här. Kanske inte i år, men till nästa vinter. Då så. Då kan vi packa ihop och ta med oss allting och gå härifrån, för nu är vi klara. Feeling.